Här är en av de verkligt klassiska föreningarna. Ett lag som man inte egentligen inte känner något agg emot. Kanske efter de här två matcherna. Vad tror du om matchen, farfar? Så här tror jag. Jag tror liksom att saker upprepar sig. Jag tippade 1-1 förra veckan. AIK vann. Därför tippar jag 1-1. Och hoppas att jag har fel, såklart. Ja, vad tror du, Erik? 2-0 Gnaget. Jag säger 3-1 AIK. Nu kör vi. Jag glömde titta på avsparken. Ja, just det. Det är fan viktigt. Ja. Det blir svårt att se den här matchen. Jag tycker jag har jättesvårt att se tröjorna. Har du? Jag har lite svårt att se. Du då? Jag blir inte det. Ett tack! Oh, bra! Nej, det är med Vangelic. Jag tror Klitti, jag tror han dömde någon av matcherna igår. Herregud, han var inte bra alltså. Nej, det var nice. Nej. Det är inte rätt. Och mer än så. Ja, vi... Får vi se något bättre nu då? Åh, en mot pass! Farligt. Men vanligt var Björn Schiffs. Han har sin skärm. Jag kommer alltid säga det. Vart fan är Kulpich som behöver honom? Spelar faktiskt väldigt, väldigt alert alltså. Ja, det är skandal att inte det där blir gult. Det är ju dobbarna före. Det är ju inte bara en fot, det är två fötter. Ja, jag hade också ett rött på det. Åh, vilken mottagning! Kom. Oj! Nej, hörna! Och här bör AIK se upp. De är sämst i allsvenskan när det gäller... Sämst i allsvenskan? Ja, men det är ju med greken på plan. Oj! Ja, dagens tydliga tunnelförsök. Hittas vi med långt tillbaka bollen. Oj! Där lyckades han. Var det inte? Ut. En touch! Och så sticker Tyklosen på den här bollen. Oj! Ja, men låt inte ha rull. Oj! Fy fan vad flyt. Jag trodde han pekade på straffpunkten. Jag tänkte att han får ett järnblön i domaren. Vad fan, varför gjorde han sådär jävla aggressivt? Gå bara in och peka, inte dumme. Ja, det är inte riktigt rätt gubbe, men han är alltid inblandad ändå. Jättebra. Oj! Glenström. Han är lite egen. Men helt okej, okay, tycker jag. Rulla på. Vi är... Vi är det bättre laget, tycker jag. Sweat! Nej, men pita, släng dig! Får jag plats i soffan? Ja, men välkommen. Tack. Gud, vad mysigt. Jag ska berätta en hela rolig grej sen. Kör. Jag ska berätta en rolig grej, alltså sånt. Men då måste det där vara avslagning. Ja, okej. Okay. Oj! Ja, vi kommer snabba ner. Alltså, tycker jag. Hej, Mats. Nej. Åh, men han ramlar! Och han halkar! Gaisörna, ja, de kan inte sköta sig, vet du, Göteborg. Men bönderna från Göteborg, de kan inte sköta sig, de kastar in saker. Det har vi aldrig gjort. Vi gör inte så. Det är skötsamma killar och tjejer. Ja. Och hemskt. Det är Jörgen Lennartsson. Nej, jag tycker han för det mesta är solid faktiskt. Betyder solid. Ja, att han är oj! Att han är stadig alltså på så sätt att han gör oftast ett... Han gör oftast bra matcher. Ja. Fan vad bra fan är. Ja, fan det spelar inte på spåret. Hej, bakifrån! Christer Nordin, alltså han förlorade inte en närkamp på 18 år eller någonting. Han lirade i... Första halvlekarna kommer igen 1-1. Nej! Fan. Hur fan faller han sådär fult? Nej. Yes. Okay. Det var liksom lite... Alltså så. Bra inlägg. Hur fan gick det egentligen? Såklart ska jag göra sitt första mål. Ja, just det. Mot Gnaget. Det är så mycket vara. På Korea. Jävla nick. Helt fel placering. Ja, klart. Det är ganska naturligt att han ställer sig där. Ja, det där är lite flyt också faktiskt. Men det är framförallt... Ja, det är så. Där kunde väl... Där var väl Ed lite ute och cykla.
Nu börjar de att låta, vet du. Jävla medgångssupportrar. Kom igen nu gubbar, upp med tempot nu för fan. Vi är bättre, vi ska vinna den här matchen. Gå, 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 gå! Bra! Fan att vi inte där får gå in. Den där ytterbacken 32 där ska de ju utnyttja. Okej, han har inte räddat nu VM-finalen. Får du hur han ser ut? Jag tror han är Martinez mot Frankrike. Ja, vi behöver ettet inom paus. Man får inte tända bengalen. Slå lite längre hörna. Slå lite längre hörna nu. Det är, alltså, det är inte ens någon AIK som hoppar upp alltså. Det finns ingen udd. Udden saknas. Nej, vi vänder fan här. Jag tror det. Jag tror också det. 3-1. Prenumerera nu. Tack. Ja, kom igen nu, pita. Jag saknar Stefan Löfven. Han var snäll. Jag tänkte jag fan saknar Stefan Löfven. Vad ska han lira någonstans? Tungcenter. Jag kan inte bli så där arg som jag brukar bli då. För jag tycker i grund och botten att de spelar bra. Ja, helt klart försöker de att rulla snabbare nu. Jag vet inte fan om pressen funkar här överhuvudtaget. Jag har gett dem självförtroende. Och så, vad heter han, Mikhail? Oh my god. Hjälp. Ja, det är så typiskt AIK hur det liksom plötsligt kan ändra karaktär väldigt snabbt alltså. Kom igen då, Salle! Bra skit. Bra. Nu då? Vad är den där domaren? Han är fan bra. Så ja! Nu är det de som lyckas bättre med sin press, tycker jag. Ja, nu... Oh! Och så pratar ni två. Bra. Han kan vara briljant och han kan vara skitdålig. Jag trodde han kommer typ träffa honom som står där. Ja, träffa muren då är det bra härifrån. Ja, det är jävligt bra alltså. Det var riktigt bra. Nu blev jag arg för första gången. Ja, men det där är ju fan kul direkt. Eftersläng. Där är ju fan... Fan, det är Eden. Han är ju skadeproblem. För fan, sätt igång spelen nu. Det är ju vi som ligger under, grabbar. För mycket jävla spel på kamp. Försök att spela lite mer crossboll än någon. Nu spelar vi på deras villkor. Nu spelar vi på deras villkor igen. Ja, som har gjort i varenda match. Fan, vad bra domaren. Titta, vi hinner inte. De är före nu! Den är lugn. Det är lugnt, sa jag. Nej, nu... Det finns det något annat lag som kan komma ut en andra halvlek när de spelar bra i första och sen liksom vara så jävla mycket sämre? Hörru Thomasen, ta ett snack om det där fjantiga sättet alltså. Det kommer att vara två omgångar kvar och då kan vi fortfarande hamna på kvalplats alltså. Jag är fan på det alltså. Titta. De har oss nu! Ja, nej, nu... Vet du fan vad som har hänt, ärligt talat. Titta! Vi hittar med i matchen! Ställa honom. Där, Dabo. Fan, den där sjuan är ju riktigt vidrig. Där. Vad gör de? Ta bollen någon gång utav någon då! De har större vilja nu i varenda närkamp alltså. Det är så jävla synd alltså. Det går inte att lira 90 minuters match och spela fotboll i 20 minuter alltså. 3-1. Det är de som lyckas med sin press nu och vi som är helt borta. Bra. Nej. De tar ju bollen utav oss varenda jävla gång! De går ju bara dit och tar bollen för fan. Och så ska de hålla på och kladda på samma jävla kant! Ja, den är jävligt fin. Det är ett grön skalle varenda gång! Det är också grön skalle! Men fan, deras höga press funkar ju jättebra nu alltså. Vi får inte igång någonting. Ja, det är snyggt. Och så ut direkt. Bra. Häng med. Byta av sida att anfalla på från AIK Eskelén för in den här bollen. Här kommer vi på Modesto! Bra. Bra anfall.
fan, där gör ni. Kolla, tre stycken gejsare runt en AIK, såg ni? Om han blir... Hur fan kan han vara starkare än Salah? Tar upp bollen där. Det ska vara gult kort. Det där var inget fel, va? Sen måste man få göra fotboll. En armbåge rakt i ryggslutet liksom, med full kraft. Det måste väl vara okej. Okay. Ja, det är okej. Okay. Det där är för fan avblåsning i amerikansk fotboll till och med. Och han kör. Wakanda forever. Vad betyder det där då? Att de ska... Fria alla döda. Jag vet inte hur någon som kommer. Att han skjuter och de vill ha en tur. Nu ska vi se. Kommer en Sally för helvete. Ah. Men det var första delen vi vann den här halvleken. Ut! Såja! Nej, bakom lite. Ut med Pittas. Anna. Bit ut Pittas, lägg in Gudetti nu. Nicka in den. Varför ligger han kvar där? Han måste... Alltså, han ligger kvar här istället för han ska ta den löpningen mot bollen. Bra! Ingen jävel kan skjuta. Finns det någon, säg någon spelare som kan skjuta i allsvenskan nu för tid? Det finns någon i Bayern där som är rätt bra. John Gudet. Men de skjuter ju över hela tiden. Okej. Okay. Men det är egentligen anmärkningsvärt hur de bra. Kan... Ja! Nej. De torskar varenda jävla duell. Halva säsongen kvar, va? Och man önskar fan att det... Över. Är över start. Eller hur? Vad gör den här jävla kitten? Han är ju asig. Då börjar de leka. Nu har de börjat med det här kladdet här, vet du. Man helt tappar. Hur fan kan de tappa hela spelet? Det är ju för fan, det är ju samma dag, det är ju samma eftermiddag, det är samma spelare. Men vad är det här? Allt Mats har gjort idag har varit bra. Hej! Så här gången som jag saknar Christer Lundin. Yes. Han skulle gå in och proppa i det här läget. Inte Björnström. Han byter ut Ed. Varför ställer han helt förnedrade. Spela tillbaks till Nordfält då för fan. Kolla, de är tre gejsare runt honom också. De är tre gejsare runt hela tiden. Fan vad förnedrande. Usch vad förnedrande. Jag har inte sett en enda jävla duell, alltså. De går inte in i duellerna. Och gör de det, då gör de så jävla fult så att det blir gjuten. De vinner ju inga ärliga dueller. Det går inte ens att ha någon rubrik på det här. Ja, och ger de tillbaka mål. Och totalt detroniserade AIK har varit i kampspelet, så att säga. Det är nästan märkligt. Gud, så upphetsande. Ja, just det kan du ge mål på. Är det spelare i AIK som vill lämna AIK och bli sålda? Vad fan är det? Vad är det som... Annars en spelartyp som... Ja. Liksom borde passa. Ja, jo. Vad glad han såg ut av. Han bara, fan, nu ska gå in. Helvete. Han så skadade mig. Farai och Pitas har ju varit helt iskalla.
Bara slå bort och så tar de bollen igen. Jag vinner en boll, jag gör rätt till. Och så spelar vi tillbaka det till dem. Vad bra. Det här, skämtar de eller? Skämtar de? Skämtar AIK? Ja. Bra. Det är så jävla, det är så lamt alltså. Det är två AIK det där, men de vill inte ens ha boll. De väntar på att bollen ska dimpa ner på deras huvud liksom. Jag såg kommentarerna sen på de här Insta AIK. Men det kommer att gro. Det var två olika lag som spelade fotboll idag. Titta där. Jag förstår. Alltså, om de kunde spela så här hela matchen, det hade jag haft större förståelse för. Men alltså... Ska man se den där äckliga jävla också? Fan. Är vi som bäst och släpper in mål i den matchen? Ja, och jag tror de har vunnit 8 av 10 dueller, som man säger. 80% av alla dueller. De blir ju åt andra hållet, vet du. Wow. Så kommer Grant. Alltså det här är ta mig fan skrämmande alltså. Det är ta mig fan skrämmande. Hör din lilla fjant. Du sparkar ju honom på benen, ditt äckel. Varför kan inte laget spela på bortaplan? De har ju jättemycket fans med sig. Vad är problemet? JG är bra. Hej! Hej! Bra begrepp. En halv assist fick han. Halv assist. Ja, några ord farfar. Nej, jag är väldigt, väldigt besviken faktiskt. Det här såg inte bra ut i andra halvlek. Första halvlek mycket bra, men inte i andra. Riktigt, riktigt, riktigt jävla dåligt. Erik, några ord? Jag åker en hälsa med dig i alla fall. Ja, han kan dra till helvete. Det där klipper vi bort. Var schyssta i kommentarerna. Vi ses. Hej då. Klart slut!